Lovsång sjunger den som känner smärtan. Lovsången som leder ljuset och ger till smärtan en klangbotten. Ur samma ton hörs glädjen och smärtan, och lovet blir det onda ett viloläger. Lovsången är ljus över graven. När allt på jorden ska vara dött, blommar en ros. När allt på jorden är kallt, lyser en ros i snö. Livet vilar i en öppen grav. Rosor växer där.